Längst ner på Kungsgatan hänger tvätten av Erik Höglund från 1981. Den urblekta tvätten av glas hängd på styva linor ska anspela på hur det kan ha sett ut på bakgårdarna runt Kungsgatan. Innan husen revs eller moderniserades i slutet av 1970-talet och början av 1980-talet. Bland annat rev man den gamla teatern från 1885 för att göra plats åt modernare bebyggelse. Erik Höglund, född 1932, arbetade med alla slags material under sitt 66 år långa liv. Han ansågs ha revolutionerat svensk glasproduktion under de 20 år som han var verksam på Boda glasbruk. Han gjorde många stora utsmyckningar i glas. I Linköping har han gjort glasväggen vid koret i Johanne Lunds kyrka. Han finns representerad på många museer även i USA och Tyskland. Ser du valvet i huset bakom tvätten? Där ska du gå igenom och ut på Hamngatan. På andra sidan gatan finns en trappa som leder ner till strandpromenaden där du ska se på drömmarnas plats.